För det här, vi har ju tänkt, alltså jag har ju tänkt att jag ska renovera det där. Eller vi ska ju göra det. Kul. Och på den här och den där huset, jag döpte dem till Mick och Keith husen, alltså efter sångaren och gitarristen i Rolling Stones. Mm. Keith är lite ruffigare, men han har potential. Så här är Keith helt enkelt. Men det var så. Davids hans. Jag begriper. Det är väl, har varit min dröm länge. Att bo på landet med allt. Ja, ni vet ju varför man bor på landet. Det behöver jag inte förklara. Allt det där, så vi får väl se var vi hamnar. Men är du infödd i Umeåbo då? Jag är infödd i Umeåbo, men har rötter. Mormor var från Lappvattnet och morfar från Korsön och har haft mostrar och släkt i Vebomär. Jag har ju lite, det är väl inte en ren slump att jag hamnar i trakterna, kan man säga. Så, så är det. Kul att ha med. Mm, tack. Det blir någonting nytt. Ja, ja. Umeå lasarett, psykiatriska kliniken. 14 augusti 1968. Patient Nilsson Jakob Sigvard. En 54-årig globalt deprimerad, agiterad jordbrukare utan övrigt anmärkningsvärt i status. Gift, gård på 12 hektar, 9 kor, en häst. Patienten har känt tilltagande oro på morgnarna och vaknat allt tidigare. Brukar då grubbla över sina ekonomiska bekymmer. Ångrar att han har köpt häst. Genomgick 6-årig folkskola. Efter konfirmationen, när patienten var 15 år, fick han anställning som dräng i en gård en halv mil hemifrån. Fick ofta, citat, slita ont, slutcitat. Längtade ofta hem. Hade under åren 1930-38 sällskap, men flickan ville emellertid inte bli jordbrukarhustru och övergav patienten 1938, vilket han tog mycket hårt. Gifte sig vid 34 års ålder. Makarna har 6 döttrar, men ingen son, vilket har varit en besvikelse för patienten. Patienten har sedan någon tid fått en tilltagande arbetshämning, blivit obeslutsam, känt sig viljelös, deprimerat, nedstämd, sett framtiden mörk. Rör sig långsamt. Bedömning. Inlägges för elchocksbehandling. 28 augusti 1968. Utskrivs såväl subjektivt som objektivt i gott skick. Det står liksom för mycket. 30 augusti 1968, klockan 09.00. Död genom suicid. Låt oss nu vara stilla och invänta ledning från ovan.
någon sorts insikt som kommer på ett annat språk än det vanliga språket.